Det här är så grymt. Jag vill nästan gråta. Det här är så grymt. Oh. Kanske ni undrar vad jag gör här, men det är så här. Jag har fått en skattkarta, eller jag hittade en skattkarta i brevlådan från Funko Nordic. Och det här är också en sponsrad video från Funko Nordic, så ni vet, så glöm inte att kolla in dem på Instagram. Den skattkartan, den innehöll ledtrådar som sa att någonstans här, inte kanske i skogen direkt, men någonstans här så ska jag hitta en strand. Och där så ska det vara en skatt nedgrävd. Så att jag måste försöka ta mig dit. Det är så mycket träd och grejer. Det är tur att det är sol i alla fall. Jäklar. Jag tror jag ser stranden. Den är där bort. Jag tog mig ut. Nu ska vi bara hitta ett kryss på den här stranden. Alltså, det här stället är ju skitstort. Kolla, hur ska jag hitta någonting här? Jag måste leta. Jag måste leta det här krysset, jag kommer strax. Jag hittar krysset. Jag tror jag har hittat det. Kom, ni måste se det här. Kolla. Här nere ska skatten vara. Ser ni? Här ska den vara. Nu gräver vi. Alltså den är djup. Den är djup. Jag hittar någonting. En låda. Jag skyndar mig att gräva upp den här så kommer jag strax. Jag hittade skatten. Full med grus. Alltså nu tycker jag vi öppnar den här. Är ni lika taggade på som jag, så lämna en kommentar. Tumma upp eller tumma ner. Nu ska vi se vad som är i den här lådan. Den här skattlådan. Jag är så taggad. Den är tung också. Nu ska vi se. Man har massa grus här inne. Det här är alltså ett samarbete med Funko Nordic. Och till mig så har de skickat papper, kartong och Arya Stark. Kolla på henne. Kolla. Det är alltså, det här är en promo för nya säsongen av Game of Thrones. Nu vet inte jag hur många av er som kollar på det här. Kommentera gärna. Kollar ni på Game of Thrones, skriv gärna i kommentarerna. Vem är er favoritkaraktär? När Funko Nordic kontaktade mig och frågade mig vilka mina favoritkaraktärer var i Game of Thrones, så var faktiskt Arya Stark en utav mina favoriter. Och det är tack vare att hon har utvecklats så sjukt mycket de senaste säsongerna. Med The Faceless Man och allting. Jag ska inte spoila för mycket om ni inte har hunnit sett i kapp allting. Men om inte annat, har ni sett nya avsnittet av Game of Thrones? Det var så bra. Väldigt kort tycker jag, bara 50 minuter. Jag hade velat haft det jättemycket längre, men det var så grymt och jag älskar slutet i det. Påminner om The Forest, om ni har sett när jag spelat det också. Arya Stark, en av mina favoritkaraktärer i Game of Thrones. Vilka är era favoritkaraktärer? Jag vill jättegärna veta i kommentarerna. Så berätta, vem gillar ni mest i Game of Thrones? Är det Arya Stark? Är det Jon Snow? Kanske är Jaime Lannister? Kanske Tyrion? Kanske är... Ja, jag vet inte. Who knows? I alla fall, Arya Stark, den första. Och jag ser något här som jag kommer...
Jag vill inte titta för mycket, jag vill inte spoila surprisen för mig själv. Men vi har också en keyring. Där kom Tyrion! Tyrion Lannister. Han har också faktiskt blivit väldigt bra senaste säsongen här. Han var ju en sån här hatkaraktär i första säsongen, andra säsongen. Sen började det vända lite, så att nu gillar man nästan Tyrion faktiskt. Jag vet inte hur ni tänker där, men berätta gärna. Alltså nu, the motherload of all motherloads. Vi ska tunna pappret här. Det här är så grymt. Jag vill nästan gråta. Det här är så grymt. Och jag sa också att en av mina favoritkaraktärer är The Ice King. För att jag gillar zombies och monster och allt möjligt. Och kolla. Night King och Icy Viserion. Night King kanske inte är Ice King. Kolla på den. Jag måste ta ut den direkt. Ni kommer se så dåligt där. Jag kommer visa bilder alldeles strax också så får ni se. Titta. Oj. Kolla på den. Alltså vilken grym. Den är så cool. Jäklar. I'm so happy. Alltså den ser så ball ut. Vet ni vad? Ni ska få lite bilder på de här nu. Jag ska filma lite snyggt också så att ni ser hur de ser ut utan kartonger. Och så vill jag jättegärna att ni kommenterar nedan. Har ni sett nya Game of Thrones? Har ni följt Game of Thrones sen säsong 1? Gillar ni Game of Thrones? Ja, berätta vilken är er favoritkaraktär eller monster eller vad som helst. Min är ju som sagt Night King och Arya Stark och lite grann Tyrion Lannister. nu kör vi. Det där var i alla fall allt för den här videon. Glöm inte att följa mina andra Instagram-konton också. För jag kommer lägga upp bilder där på de här mer än vad jag kommer göra på min skäggfobi Instagram. Det skulle vara jättekul om ni ville följa dem också. Jag har 3 Instagram-konton. Men jag länkar dem i beskrivningen så kan ni kolla in dem. Och glöm inte att följa Funko Nordic också. Det ska betyda jättemycket. Gå in på deras sida på Instagram, följ dem och så håll utkik efter mina bilder där. Och tagga gärna mig i dem om ni ser dem. Och innan vi avslutar, kolla också in Jawstank. Han fick också ett paket från Funko Nordic. Och jag vet att han fick inte samma som jag. Så att kolla in hans video också. Det kan bli sjukt intressant att se vad vi fick båda två. Ha det bäst, tack så jättemycket för att ni har varit här och kollat. Glöm inte att tumma upp, tumma ner, prenumerera, slå på ringklockan. Och så ses vi i nästa video eller stream. Ha det bäst, hej då!